Såg du honom? Nej, han smög sig på med svansvägen liksom. Men gjorde han inget illa, han slog mig bara i huvudet. Shh, lyssna. Låter som en enhjulad... Oh. Enhjulad vadå? Du kommer inte att tro det, men det är en enhjulad höstack. Där är den nu. Kom med! Jag har den! Ja, det är mig! Ja, Sellegär, Napoleon. Man kan inte alltid segra. Aj, definitivt inte.